Hejsan. Hej. Välkommen in i stugan. Tack. Hur känns det här? Vad har vi framför oss? Jag heter Livia Tidu. Livia Tidu. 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 Jag läste i pappret att det stod Tidu. Det var så jäkla kul, för jag har en to-do-list på ditt kylskåp. Vad tänker du sjunga för oss? Jag tänkte sjunga Born This Way med Lady Gaga. Gud vad kul. Kör igång med. My mama told me when I was young, we are all born superstars. She rolled my hair and put my lipstick on in the glass of her boudoir. There's nothing wrong with loving who you are, she said, 'cause it make you perfect, babe. So hold your head up, girl, and you'll go far. Listen to me when I say, I'm beautiful. I'm beautiful in my way, 'cause God makes no mistakes. I'm on the right track, baby. I was born this way. Don't have yourself and regret. Just love yourself, and you said I'm on the right track, baby. I was born this way. Older. Vad mycket röst är liten och god. Ja. Det blir man lite nästan lite chockad. Så här, tänk när du blir arg. Wow! Shit, girl. Jag är inte så liten och god längre då. Du är inte så liten och god. Liten och styr. Du, får jag bara säga en sak? Så här, du har ett kroppsspråk som är helt dött. Ja, det är. Du står exakt... Jag har aldrig sett någon vara så stel. Jo, det har jag gjort faktiskt. Har du sett det någon som ännu stel? Ser sig själv i spegeln. Men det brukar tyvärr vara de som inte går vidare som står väldigt stela. Det är det jag måste öva på. Exakt. Ja. Jag vill bli liksom. Ja, men du vet. Du, men titta nu när du börjar röra lite. Men vet du en sak? Jag tror att du också... Gör det. Det är inget som går att vara på resa. Just nu är det för långt ifrån. Du får gå hem och träna. Från huvud och ner måste få liv. Och sen så jobba med dynamiken också. Ja. I sången. Tack. Idag är det en söt tjej som sjunger. Vi vill se en stjärna färdig. Ja. Mm. Tack. Hej då. Hej.